Och med jordens liv. Nej, aldrig i livet hade de väl kunnat föreställa sig att det skulle bli så här. De politiker, tekniker och även miljögrupper som en gång i tiden ivrade för att Sverige skulle få kärnkraft. När andra världskriget var över, då ville man göra något bra av den atomkraft som dittills bara används för död och förintelse. I Sverige hade vi under krigsårens bränslebrist och elransoneringar upptäckt att vi måste bli mer självförsörjande när det gällde energin. Det fanns i vårt land en mängd framstående forskare och ingenjörer som fylld av optimism och framtidstro stod beredda att utveckla den nya och som man tyckte fantasieggande tekniken. Vi vill mycket koncentrerat berätta hur det gick till när vi fick denna idag så omstridda men betydelsefulla energikälla. Historien berättas i stor utsträckning av män, för det var nästan bara män som forskade, som byggde, som sålde och köpte anläggningar. Det är en historia om mödosamma pionjärinsatser, om väldiga ekonomiska risktaganden, om tekniska och politiska motsättningar och misslyckanden, men också om stora teknologiska framgångar. I mitten av 40-talet var Tage Erlander ecklesiastikminister. Han blev tidigt mycket intresserad av atomkraften och tog initiativet till en atomkommitté. Vad som krävs är en kraftfull insats i samverkan under samhällets ledning för att utnyttja atomenergins möjligheter att göra vårt folks framtid rikare och ljusare. LO och Socialdemokraterna stod för en stor konferens på biografen Rigoletto i Stockholm om energin. Syftet med Rigoletto-mötet som anordnades av Erlander, det var att visa för alla möjliga beslutsfattare att det var ett väldigt viktigt ärende att få igång atomenergin så att vi skulle kunna få energi utan att förstöra älvar och utan att behöva köpa allt för mycket olja. Det fanns i vårt land flera internationellt kända forskare, bland andra Nobelpristagarna Manne Siegbahn och professor T. Svedberg, strålningsfysikern Rolf Sivers och den framstående kärnfysikern Lise Meitner. Hon hade strax före kriget flytt från Hitlers judeförföljelser till Sverige. Hon hade gjort viktiga upptäckter i samband med atomklyvningen. I atomkommittén satt bland andra Hannes Alfvén och representanter för FOA, Försvarets forskningsanstalt, eftersom han under några år hade ett militärt intresse att utveckla ett svenskt atomvapen. Man ansåg efter Hitler-Tysklands angreppskrig att egna atomvapen skulle kunna göra även små stater militärt starkare. Den främsta målsättningen var dock att utveckla svensk kärnkraft för fredlig användning och med svenskt uranbränsle. 1947 bildades aktiebolaget Atomenergi.
All tillgänglig kunskap mobiliserades för forskning, experiment och så småningom tänkte man kommersiellt byggande. Den första försöksreaktorn kallad R1 byggdes upp i ett bergrum vid Tekniska högskolan centralt i Stockholm. Det skedde under åren 1951-1954 och ansvaret lades på Sigvard Eklund som varit forskare vid Nobelinstitutet och chef för FOAs kärntekniska avdelning. Vi kände oss som pionjärer men ändå inte som helt självständiga pionjärer. Vi visste ju att det fanns en lösning. Det är någonting särskilt att veta att ett problem har en lösning. Då går det ju alltid att jobba på. Det var enormt roligt att arbeta. För att extrahera fram uran byggde man i Närkes Kvarntorp ett mindre verk som stod klart 1953. Här fick man uran ur kol med ett slags stenkol. Och så småningom skulle man börja bryta skiffer och producera uran i större skala i Ranstad. En ung ingenjör vid Bolidenbolaget, Erik Svenke, hade som den först anställde ingenjören knutits till Atomenergi för att leda arbetet med att bygga upp en svensk försörjning av kärnbränsle. Man fick finna helt nya tekniska lösningar. Redan slutet på 40-talet, början på 50-talet valde vi principiell teknik. Det var nödtvunget. Vi kan säga att den principiella tekniken är att laka på något sätt som kan likna hur man perkolerar kaffe i en kaffebryggare. Och det utvecklades till en teknik som blev industriell i Ranstad. Var den så att säga unik i världen eller fanns det, kunde man låna fyra takter någonstans? Den är helt unik i världen. Den första reaktorns bränsle var naturligt uran som man fick låna från Frankrike tills man själv kunde producera. Som moderator för att bromsa kärnklyvningen och som kylmedium användes tungt vatten. En satsning på svenskt uran och tungvattenreaktorer skulle för åtskillig tid bli vad man kallade den svenska linjen. Snart nog behövde man en större forskningsreaktor som också kunde användas för materialprovning. Reaktorn, kallad R2, placerades i Studsvik där man byggde de anläggningar som också finns idag. En viktig händelse var den internationella atomkonferensen i Wien. Då frisläppte USA, England och Sovjet stora mängder data som kunde användas för den fredliga atomkraften. Och två år senare bildades också ett internationellt inspektionsorgan under FN, Internationella atomenergiorganet i Wien. Och det kom att från 1961 ledas av Sigvard Eklund. Atomkonferensen födde en väldig optimism bland forskare och tekniker. Mycken kunskap hade man tidigare så att säga fått återupptäcka på egen hand. En grupp svenska, privata och kommunala kraftföretag såg nu möjligheten till en ny effektiv kraftkälla och bildade Atomkraftkonsortiet, förkortat till AKK. Det fanns nu fyra huvudaktörer på atomkraftområdet, delvis med motstridiga intressen. Det var det privata AKK, det statliga Vattenfall, det halvstatliga men statligt styrda Atomenergi och ASEA. Vattenfall, som hade erfarenhet av stora byggprojekt, tyckte att man visst kunde klara av att bygga ett atomkraftverk. Man planerade för ett atomvärmeverk i Västerås, det kallades Adam, och ett atomkraftverk Eva. Stora saker har hänt på atomkraftområdet. Vattenfall har begärt 40 miljoner av statsmakterna för de första arbetena på atomkraftanläggningar. Det har i sommar presenterats i modeller för en stor publik vid Svenska mässan i Göteborg. Jo, de gav naturligtvis ett intryck som var mycket mer stabilt och seriöst än vad som motsvarade den reella bakgrunden. Det är ganska självklart och jag tror man får se det som en illustration. Atomenergi planerade två anläggningar som kallades R3 och R4. ASEA på sin sida hade med den tekniska direktören Ragnar Liljeblad som inspiratör satt upp en egen atomkraftsavdelning för att utveckla reaktorer.
Politiskt ansvarig för atomkraftsfrågorna i regeringen, det var handelsministern Gunnar Lange. Han ville att Vattenfall skulle producera kraften och atomenergi skulle svara för bland annat reaktorernas konstruktion och bränsleförsörjning. I praktiken innebar det ett statligt monopol. En arbetsfördelning som de privata intressenterna inte var särskilt lyckliga över och inte heller Vattenfall för den delen. Det här bäddade för en ideologisk strid. Det fanns ju de som förespråkade att det borde helt övergå till statlig ägande och drift av dessa anläggningar. Det var inte alldeles självklart att det skulle finnas en privatägd tillverkare. ASEAs atomkraftavdelning startade 1954 och Kurt Milikowski minns det interna motståndet. Man sa ju så här, ja men herregud, det som bara USA och Sovjet har lyckats åstadkomma med uppbringande av de mest enorma penningsummor och tusentals forskare och så vidare. Och de har ju lyckats få fram reaktorer då. Hur kan ni inbilla er att för det första egentligen att Sverige kan göra det, för andra, hur kan ni tro att ett enkelt privat bolag som ASEA skulle kunna göra någonting sånt? Ja, så det tror vi alltså. Men det var, vi möttes av både spott och spe kan man säga. Men i enlighet med svensk kompromisstradition blev det första, ska vi säga, kommersiella atomkraftverket en sammanslagning av Vattenfalls Adam och Atomenergis R3 och med en reaktor byggd av ASEA. Det blev kraftvärmeverket Ågesta vid Farsta. Ågestas tungvattenreaktor skulle leverera varmvatten till fjärrvärmenätet i Farsta och en mindre del elektricitet. Ågesta på 80 megawatt var klart 1963 och fungerade bra tekniskt, men 1974 lades det ner. Nya säkerhetskrav hade kommit från den nyinrättade statens kärnkraftsinspektion och oljan hade inte blivit dyrare som man förutskickat. Egentligen var det meningen att ett 20-tal anläggningar av Ågesta-typ skulle försörja Stockholm, men en särskild utredning gjorde tummen ner för atomverk nära stora befolkningscentra. Säkerhetstänkandet kommer ju in kanske mycket hos allmänheten här. Vad säger ni om det? Jag är övertygad om att med dagens teknik så kan man med största trygghet förlägga ett atomkraftverk in i Stockholm. När Ågesta byggdes fanns det ett visst motstånd från allmänheten. Som alltid kärnkraftmotståndarna, man kommer med fullständiga skräckhistorier bland annat finns det en fembenad groda som har figurerat rätt mycket i kärnkraftdebatten. Och första gången denna fembenade groda dök upp i bild så var det i samband med Ågesta. Och det talades om att magelungen skulle förgiftas utav strålning och man skulle inte kunna bada och så vidare. När oljeeldningen kunde minskas blev luften renare, så när nedläggningsbeslutet kom då blev det en del lokala protester mot nedläggningen av just miljöskäl. Nästa stora steg i atomkraftsutvecklingen blev Marviken vid Bråviken. Ännu en gång skulle man slå ihop två olika projekt, Vattenfalls reaktor Eva och Atomenergis R4. Här skulle tungvattenlinjen prövas i större skala. Marvikenprojektet kantades av meningsmotsättningar om den tekniska utformningen och det blev en del fördyrande ändringar. När man skrev kontrakt 1964 var både Vattenfall och ASEA angelägna om att få lägga ansvaret för utformningen på Atomenergi. Våra tekniker hade kommit till den uppfattningen att reaktorn inte var stabil. Och när vi sa det att vi gör inte anspråk på och var säkra på slutsatsen, men tycker vi är väldigt klara indikationer. Vi skulle inte vara uppriktiga om inte vi så snabbt som möjligt berättade för er. Men på säkerheten tvivlade inte de som skulle sköta verket. Många frågar vad som händer om radioaktivitet kommer ut från stationen.
Erfarenheterna från Ågesta och Studsvik visar att luften och vattnet utanför anläggningarna inte påverkas av de radioaktiva utsläppen eftersom dessa i praktiken blir försvinnande små. Projektet utsattes för mycket hård kritik och 1970 kom nedläggningsbeslutet. Det innebar dödsstöten för den svenska tungvattenlinjen. Oljeeldning fick ersätta reaktorn. Marviken blev världens första oljeeldade kärnkraftverk. Projektet kallades för ett gigantiskt misslyckande, tekniskt och ekonomiskt. Det var ju så att utan Marviken så hade vi kanske inte haft någon kärnkraft alls i Sverige. Svenskbyggd kärnkraft. Vi har haft kärnkraftverk, men inte, kanske inte svenskbyggd. Det gör att det tekniska misslyckandet Marviken i fråga om att få fram en fungerande produktionsanläggning var ändå ett lyckat projekt i den bemärkelsen att det var det projektet som lade grunden för det ingenjörsmässiga kunnande som var väsentligt när man sen gick vidare med lättvattenreaktorer. Samtidigt med Marvikenprojektet som innebar slutet på den svenska tungvattenlinjen arbetade det privata och kommunala atomkraftskonsortiet AKK intensivt med sina kalkyler och planer på att bygga kärnkraftverk. Det var den gruppen som tillsammans med ASEA kom att stå för den nya linjen som baserades på lättvatten och importerat anrikat uran. De privata intressenterna var på hugget. Jag är nu en gång så funtad att jag tror att chansen till framgång är större om man har ett privat bolag som inte har tryggheten av staten i ryggen. Det kan inte hjälpas. Jag brukar säga att förhoppningen om vinst stimulerar givetvis företagen. Men hotet om livets undergång är inte heller någon dålig stimulator. Den saknas i statliga företag. Atomkraftkonsortiet utsåg Simpevarp norr om Oskarshamn som förläggningsplats. Det skulle bli ett ganska litet kraftverk på 60 megawatt och man trodde mer på en kokarreaktor än tryckvattenreaktorn med sina känsliga ånggeneratorer. Ur AKK bildades OKG, Oskarshamns kraftgrupp, där Olle Jimstedt var mycket pådrivande. Medan Marvikenbygget pågick för fullt skrev han 1965 ett avtal med ASEA om en nyckelfärdig anläggning på 400 megawatt och med Curt Nicolin som undertecknare. Det var den kanske största industribeställning som någonsin gjorts i Sverige. En sån, så att säga, järvhet ifrån kundens sida och ifrån leverantörens sida har inte förekommit i Sverige någon gång kanske. Man måste våga ta de stora stegen. Man hoppar inte över en avgrund med två små hopp. På bara 5,5 år stod det första kärnkraftverket klart. Det fick beteckningen Oscar den första och invigdes av kung Gustav den sjätte Adolf den 18 maj 1972. Och det blev en synnerligen blöt tillställning, informationschefen minns. Vi hade ett knäppupps tält som invigning. Och det stod 1 decimeter vatten under bordena där jag fick lägga ett antal plankor under fötterna på kungen. Han var på ett strålande humör och han höll tal, vilket han normalt inte brukar göra. Det är rätt fantastiskt att tänka sig nu att hans majestät konungen ska ta sig ner från Stockholm och inviga ett kärnkraftverk. En milstolpe i vårt lands industriella utveckling. Verket hade fått en design med de ränder som sedan blev typiska för de svenska kärnkraftverken. Ränderna kom till enligt arkitekten för att de stora anläggningarna inte skulle se så kompakta ut. Mörkt ner till för att knyta an till skogen, ljust upp till mot himlen. Bränslet uranet köptes från amerikanska gruvföretag och det använda bränslet skickades för upparbetning till England. Oscar den första fungerade bra med undantag för en del problem i början med turbinen. Om man ser som ingenjör eller tekniker på jämför en reaktor med en turbin så är ju en turbin en förskräckligt mycket mer komplicerad sak än vad en reaktor är.
En reaktor är inget järnspett heller, Erik. Nej, det är det inte, men det är ganska få rörliga delar i det. Alltså den sofistikerade i en reaktor är ju själva fysiken bakom. Men innan man i praktiken visste vad den första anläggningen gick för så beslutade man 1969 om ett ännu större aggregat. Oskarshamn 3 slutligen skulle komma att ge mer än dubbelt så mycket el som Oskar den första. Under den här tiden beställdes i snabb takt kärnkraftanläggningar i Ringhals, Barsebäck och Forsmark. Har du något intryck av att den här väldiga satsningen då tekniskt och ekonomiskt från ASEA:s sida har blivit en väldigt bra affär för ASEA? Ja, det kan inte sägas kortare än så. 1968 hade atomenergi gjort sitt som statens språkrör. Kraftindustrin tog i praktiken över även om verksamheten i den nya halvstatliga ASEA-Atom var en sammanslagning av atomenergis konstruktions- och bränsleverksamhet och ASEAs atomkraftsavdelning. Vid det här laget hade man gått över till att använda begreppet kärnkraft istället för det vetenskapligt missvisande atomkraft. Ordet atom hade ju också för många en negativ biklang. När Vattenfalls kärnkraftsprogram startade ville man inte, som det heter, lägga alla ägg i en korg. I Ringhals kom det att i Vattenfalls första beställning bli en svensk reaktor och ett aggregat med tryckvattenkokare från amerikanska Westinghouse. Ringhals var då, 1969, Europas största byggarbetsplats och blev plötsligt utan arbetsledning när den så kallade SACO-strejken bröt ut. Jag satt i Stockholm och hade plötsligt ingen förbindelse med normal förbindelse med Ringhalsbygget, utan det var avklätt alla civilingenjörer så att säga, utan det var en massa anställda där hos en entreprenör, och entreprenören hade då att försöka klara och mer eller mindre på egen hand. Det var ju enormt frustrerande. Till det kom också en viktig rörleverans som försenades för att leverantören gick i konkurs. Den engelska tillverkaren av reaktortanken klarade inte av stålgjutningen, utan tanken fick skeppas till Japan. Ja, det var ingen hejd på problemen. Men på relativt kort tid byggdes 12 kärnkraftverk, 9 av ASEA-Atom. Det hade tagit vattenkraften 100 år för att kunna leverera lika mycket el som kärnkraften på 20 år. Hur reagerade då allmänheten under utbyggnadstiden? Ja, inledningsvis var det inte så mycket protester. Men i USA började allt fler kritiska röster höras. Professor Hannes Alvén, som varit anställd i atomenergi, hade på 60-talet flyttat till USA. Han kom där i kontakt med de kritiska rörelserna. Och när Centerpartiet höll sin riksstämma i Luleå 1973 inbjöds han att tala om kärnkraften. Det skedde under den beskedliga titeln Energiproblemet, men blev ett politiskt sprängskott. För varje kilowattimme elektricitet som tas ut från en fissionsreaktor så fabricerar denna med naturnödvändighet en dödlig dos av radioaktiva ämnen. Resultatet är alltså att vi för varje måltid vi tillagar lämnar en dödsdos radioaktivitet i arv till kommande generationer. Dessa sopor är oförstörbara, en del av dem åtminstone, under hundratals eller tusentals år. Tidigare hade dåvarande industriministern Rune Johansson pläderat för en målmedveten satsning på kärnkraften. Centerriksdagsmannen Torsten Bengtsson hade föreslagit ett pärlband med 50 kärnkraftverk längs Norrlandskusten. En prognos från kraftföretagen hade pekat på behovet av 24 reaktorer. Men i den här frågan blev det som bekant starka splittringar inom partierna. Inför valet 1976 stod Centerpartiet som samlande kraft mot en fortsatt kärnkraftanvändning och utbyggnad. Vid den här tiden var 5 reaktorer igång, en sjätte nära start och 4 under byggnad.
På ritbordet var Forsmark 3 och Oskarshamn 3. Torbjörn Fälldin yttrade då de ord som kanske är bland de mest represserade politiska citaten i svensk radio och tv. Vi deltar inte i någon regering som börjar bygga något nytt kärnkraftverk. Vi deltar inte i någon regering som laddar ett nytt aggregat. Nu började vad som ur energisynpunkt har kallats den stora oredans tid, åren mellan 1976 och 80. Den borgerliga regeringen var djupt splittrad. Man enades dock snart om den så kallade villkorslagen. Ingen ny reaktor fick startas ifall man inte kunde visa att det fanns ett avtal om upparbetning och en helt säker förvaring av det upparbetade avfallet. Eller en helt säker slutlig förvaring av det utbrända bränslet. Här blev det många turer. Det var en politisk formulering. Villkorslagen var ju en politisk lag egentligen, avsedd att klistra samman en trepartiregering som i kärnkraftfrågan hade divergerande uppfattningar. Men här blev det någon tvingande nödvändigt, och man satte verkligen igång, satte så att säga spaden i marken och gjorde åtgärder. Förut hade det varit mest utredningar, funderingar och laboratorieundersökningar. På många olika sätt försenades de reaktorer som stod klara att användas. Förlusterna i räntor och uteblivna elleveranser var väldiga. 1978 sprack regeringen, till stor del på oenigheten i energifrågorna. På morgonen den 28 mars 1979 missade reaktoroperatörerna vid kärnkraftverket Three Mile Island nära Harrisburg några viktiga varningssignaler, och man förvärrade genom felaktiga manövrer en incident till den första stora civila kärnkraftsolyckan. Ingen människa kom att skadas fysiskt, men de ekonomiska och psykologiska konsekvenserna blev oerhörda. Och den 4 april meddelade Olof Palme att Socialdemokraterna stödde ett gammalt centerkrav på folkomröstning. Den skulle ske i mars 1980. Nu startade en debatt som satte mycket starka känslor i svall. Två alternativ var för ett bibehållande av kärnkraften, och det tredje, linje 3, var för en avveckling inom 10 år. Jag skäms inte för att jag ser känslomässigt på det här. Vi är ju människor som har känslor och måste ju använda dem. Vi är ju inga maskiner. Och det är väl så att kanske männen borde se mer känslomässigt på liv och växande och jorden. Och vad vi kan ta ut av jorden och hur mycket vi kan förstöra egentligen. Vi talar nu och har talat hela tiden med utgångspunkt från en härdsmälta. Och de strålskador som alltså kan inträffa under olika förutsättningar, vindförhållanden och så. Det rör sig alltså om akut ett tusental människor och på längre sikt 20 till 30 000 offer i cancer inom de närmaste 20 åren. Kvart i 9 söndag kväll i Forsmarks kärnkraftverk. Här är det nästan märkvärdigt lugnt. Inte har man någon känsla av ödesstund. Att det nu ligger i det svenska folkets händer om livstiden på detta jättelika byggnadsverk ska bli kort eller lång. Sedan 1976 har block 1 gått så att säga på tomgång. Vi som jobbar ute vid de här kärnkraftverken, alltså som har accepterat det här sättet att producera energi, vi känner oss inte som några dödens tempeltjänare som linje 3 har sagt i sin film. Linje 3, 38,6%. Linje 2 har alltså blivit störst, och tillsammans med linje 1 så har de två fått en majoritet med 58,1% för 12 kärnreaktorer som ska avvecklas när de inte längre behövs. Om det hade blivit ett nej så fick man ju sluta med dumma historier om normen i alla fall. Den saken är helt klar. Vad tycker då de pionjärer som vi träffat om all den kritik som den nya teknologin har varit utsatt för? Och hur har de personligen träffats av den? Man såg sig väl med all rätt vara utsatt för en förföljelse eller alla häxprocesser där man dömdes för saker och ting som var, ja, var myter.
Vad hände i din egen familj och bland dina egna vänner? Blev det påfrestningar? Ja, jag vet inte hur personligt man ska gå in i det hela, men familjen var, min egen familj var väl att min hustru var, stod ju helt på min sida, kan jag säga. Mina barn för övrigt var väl lite blandat. Jag hade väl en som var ganska mycket emot, men det var väl inte någonting så det blev direkt personliga brytningar då, vet inte, det var inte. Men det är klart att visst kände man det, om man såg i sin omgivning också hur det blev en polarisering som var väldigt otäck på sitt sätt. Jag har inte varit med om det där förut. Vad jag verkligen led av, det var ju all den smutskastning som förekom gentemot vår personal. Inte minst ute på kärnkraftanläggningarna. Och som även gick ut över barnen i skolan. Och det var mobbning i stor stil, skulle jag vilja påstå. Och det var kämpigt. Vad anser du då om den debatt som har pågått om kärnkraften, kärnkraftens risker? Ja, om den skulle jag säga, som jag brukar säga om miljödebatten i största allmänhet, att vi ska ju vara tacksamma till dem som väcker vår medvetenhet om problemen och det ansvar som vi måste känna inför vad vi företar oss. Att de inte alltid har varit sakliga kanske hade varit att begära för mycket att de skulle både väcka oss och samtidigt vara sakliga. Men sakligheten var i alla fall tillräckligt stor för att det ska finnas en reell risk som måste bevakas. Du hade ju en hel del kontroverser med politikerna, bland andra Birgitta Dahl. Hon hade också tendensen att ta folk i örat, så att säga. Och jag tror inte det är riktigt bra grepp, så att säga. Slutlig förvaring av atomsoporna. Riksdagen hade beslutat att vi skulle ha 12 kärnkraftverk, men att kärnkraften med vissa förbehåll skulle vara avvecklad 2010. Introduktionen av kärnkraften hade beskrivits som 1900-talets stora teknologiska händelse i Sverige. Den skulle med det här beslutet bli en parentes. Regelbundna opinionsundersökningar visade dock att allmänheten efterhand fick ett ökande förtroende för kärnkraften fram till den 25 april 1986. Vid reaktorkatastrofen i Tjernobyl dog 31 människor direkt. Ett okänt antal människor har blivit strålningsskadade. De materiella förlusterna är oerhörda, liksom skadorna på mark och natur. I Sverige pekade man på att vårt land har en annan reaktortyp och att våra verk med sina filter och säkerhetssystem tillhör de mest pålitliga i världen. Hösten 1992 fick emellertid 5 reaktorer tillfälligt stängas. Man hade upptäckt att en säkerhetsanalys var felaktig när det gällde risken för igensättning av ett nödkylsystem. Och debatten om kärnkraftens vara tog ny fart. Vad tror då pionjärerna om kärnkraftens framtid? Ja, sammanfattningsvis betonar man miljöfrågorna och världens ökande behov av energi. Vid 1900-talets början fanns det 1,5 miljard människor. Nu är vi snart 6 miljarder. Kina har idag världens största kolförbrukning och tänker fördubbla den fram till sekelskiftet. Norge, som redan nu förbrukar mest el per invånare i världen, planerar att öka sin elproduktion trots att den är 50 gånger större än Kinas räknat per invånare. Många miljarder har satsats i olika länder de senaste åren på alternativa energislag. De förnyelsebara energikällorna, främst sol och vind, har trots alla ansträngningar ökat sin andel i energiproduktionen med bara 0,1%. Och vad ska då ge världen dess livsnödvändiga energi? Ja, det måste bli främst kol, olja och kärnkraft. Det anser flera av dem som vi har intervjuat.
Och det kommer, tror man, en ny, ännu säkrare kärnkraft. Jag tror på det här alltså, att man till och med kommer att föda nya generationer utav kärnkraftverk som naturligtvis då har en stor grad av förbättring i sig av all erfarenhet man har vunnit. Riksdagen har här begått ett fundamentalt misstag. Man ska fatta beslut när de behövs, men man ska inte fatta dem tidigare än de behövs. För då har man inte möjlighet att tillgodogöra sig den kunskap som kommer fram under tiden. Jag tycker inte att Sverige ska ha mer än ungefär 50% kärnkraft. Jag skulle gärna se att vi får ersätta dem vi har när de har tjänat ut. Men det internationella intresse och uppmärksamhet som man har när det gäller kärnkraftanläggningar och det släktskap som finns emellan inom den här tekniken, om någonting händer i ett annat land och man har en likartad konstruktion i Sverige, då blir det alltid frågan om vi måste ställa av och undersöka och så vidare. Hur går det med kärnkraften i framtiden, tror du? Jag tror att det blir en av de viktigare energikällorna i framtiden för jorden. En av de viktigare. Det finns ju fler att välja på. Det är svårt att se att några nya energikällor skulle hinna komma fram inom kort tid alltså. Den tredje generationen utav fissionsanläggningar, fissionsdrivna kraftanläggningar, löser världens energiproblem. Och sen om man också kan bidra med fusion så är det inte dumt heller. Känner du någon nyfikenhet inför det här som du finns i framtiden, eller är du mätt och nöjd nu när du snart ska dra dig tillbaka? Nej, jag känner mig belåten med vad vi har uppnått. Det här har ju varit en laginsats av stora mått. Att alltså spela med i det laget, det är mycket tillfredsställande. Men som alltid, det är som gamla travhästar, att när racet går då rycker det i benen. Det är ingen tvekan om att det tekniska intresset för nyheter och utveckling och så vidare, det sitter ju i det.